not have it on your head. But Okay. the top ones must be chest or Yeah. the arms, and be careful of the slippery, okay? Yeah. Vad hakten alla Bullfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Bullfest hela dagen. Stort har vi alltid gjort, så det är Bullfest hela dagen. Alla Bullfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Bullfest hela dagen. Stort har vi alltid gjort, så det vad hakten alla var. Bullfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Bullfest hela dagen. Stort har vi alltid gjort, så det är jula för att gå glad, ja. They are waiting for this little girl. She's carrying 4 tubes. And she's just, how tall is she? Just 120, no, 130. She's really small. 150 maybe. Go Elisa, go, go. You're doing it. Yeah, yeah. Woohoo! Time for cannonball!